1907. En ung kvinna står på gårdsplatsen till Toftegård på ön Ersö vid Sjællands sydvästkust i Danmark. Kristine sitter i tåget som tuffare hamrar på medan det sjællandska landskapet hastigt far förbi. Platt. Hon är på väg mot Bølø där hon ska arbeta över sommaren. Framför henne sitter en liten flicka i knät på sin mor. Kristine minns sin egen mor, minns sin utflykt, en nyckelpiga, sin ungdomliga naivitet, minns trygghet, minns sin barndom. Storylines on Sunday.